Så där, typ 1,5 år senare så är vi tillbaka med skotervideo. Ni kanske blir lite besvikna för vi kommer inte skruva i den idag. Men vi ska provköra den. För en del grejer är fixade. Och det är Komatsu som har gjort. Det är Hans i Övik som är riktigt duktig. Så det har blivit bra gjort. Och sen har jag tvättat den också. Den är ju tvättad ganska noga ändå. I alla fall liksom med skogsmaskins måttmätt. Det är liksom inte så här putstvättat så mycket på det röda som man stått och gnuggat. Men det är borta fett. Kvistar och skit är borta. Så den är ganska clean faktiskt. Och det som är fixat av Hans är luften i stolen. Funkar nu. Det var en kabel som saknades. Och så har han fixat kranen som gick ryckigt. Och det är ju ganska många som har frågat om både det och lite skruvarvideos. Och jag kan säga att det som det var med kranen är att LS-trycket funkade inte till lyften. Så det var det som gjorde att den gick ryckigt, dåligt. Och så funkar det ju när man körde en annan funktion samtidigt. För då stal den ju lite tryck därifrån. Jag vet inte exakt vad han gjorde. Men det är i alla fall fixat. Så nu har den LS-tryck och då funkar kranen bra. Det jag vet att jag ska fixa är stolparna. Höjningen funkar inte, det är något elfel. Mest troligt något kabelbrott. Och så är det lite såna här små saker. Vi ska byta någon ruta, fixa stegen, lite inredning och så kanske även åkmotorn då. Men det är därför jag tänker nu att det är bra att testköra. Både så vi hittar mer fel och så får vi se så att det är fixat med kranen då. Så vi hoppar in och så tar vi oss en tur. Nu har inte den här varit igång på en månad kanske. Så vi får se om den startar. Inte ens nära någon annan. Luften funkar. Klockers. Ja, ni ser ju kanske inte i och för sig, men den här rutan, egentligen fram- och bakruta är dålig. Bakrutan som mot lasset är väldigt liksom, ja, det är ju plastsäkerhetsglas så den är ju nernött. Det är ganska skönt faktiskt här att vara utan band. Det blir som lugn att köra. Sen som jag sa i en tidigare video, dock lite på skoj, men då skyllde jag på drönarmannen att han inte har fixat hållarna vi ska ha verktygen på. Det är ju såklart på skoj, men principen är densamma, höll jag på att säga. Att det som har gjort att den här serien har dragit ut på tiden är dels att jag inte haft tid, men framförallt för att vi har hållit på med maskinhallen längre än planerat. Och jag vill som göra klart den först så att det är ordning och reda där inne. Det här är inget läckage, det är vatten. Inte riktigt mina kraninställningar. Och sen var ni inte van att köra huvudskjut manuellt.
Det är en himla skillnad i alla fall att köra med en fungerande lyft. Det jag tycker med kraninställningarna som jag känner sådär direkt är att den känns väldigt orolig på vippen. Sen blir det ju lite gunga också när den är utan band. Vi ska passa på att ge bort den här stenen. Se, man kan ju inte trycka på utskjutsknappen. Det är sjukt vad man blir van. Jag har ändå kört större delen av min, jag vet inte vad man ska kalla det, inte karriär men yrkestid, maskintid med alltså sånt här manuellt utskjut. Det är alltså att jag kör utskjutet med en knapp. Men som det är på de här nya maskinerna som vi har och kör nu, har varit något år tillbaka, så är det ju alltså Smart Crane IBC, att den kör utskjutet av sig själv. Den känner av liksom vart lyft och vikt är och så blir det som en automatisk funktion. Lutar lite här så varna på lågbränsle.
Där kände ni kanske att den hackade till när vi backade upp och jag passade på att öka inchen. Det är alltså vad ska man säga, hastighet, inte egentligen vilken växel man har, men vilken hastighet man har. Så att nu är den på 50 och då funkar den bra, den slår inte ifrån. Men när jag ökade den till 70 och det var uppför så slog den ifrån, och det är ett tydligt tecken på att åkmotorn börjar vara lite dålig. Utan att veta exakt vad jag säger så tror jag det är att när den får liksom för högt motstånd då, det är som när ju mer du ökar liksom, då är det som en grej in i åkmotorn som vrids, och så blir det, den öppnar liksom upp så att det blir mer fart, och då går det även tyngre. Och början där var dålig så läker den igenom lite grann, och då blir det liksom att den slår ifrån. Jag vet inte vad man ska kalla den, det är typ en triangel kanske. Jag är inte så sugen på att välta här, så att håller upp ett litet mothåll. Faktiskt ganska stark. Det tråkiga, eller mest, ja vad ska jag säga, tråkigt eller tragiskt, men det är att jag tror att den här är nog starkare än den skotan vi kör just nu, den nya. Det har blivit lite så att jag märkte på den förra skotan vi hade, och den var ju betydligt starkare än den nya då. Och den här verkar ju faktiskt vara lite samma sak. Och det är väl kanske inte åt det hållet man vill att det ska gå, att de nya grejerna är svagare. Sen vet jag inte vad det är på pappret, men det upplevs i alla fall så.
det är ganska tacksamt faktiskt att ha en liten gård så här som man kan provköra. Det här hade varit ganska drygt att traila ut maskinen för att provköra lite. Det hade blivit ganska dyrt om inte annat. Så det var ju väldigt bra. För det är också väldigt svårt att skruva när man inte vet vad som är trasigt. Så ska vi bara lägga av. Då har kameramannen en önskan om att vi ska göra det åt vänster. Lite onaturligt annars. Just här.
Bra testsväng. Inget nytt har uppkommit. Ja, men jag tycker den känns riktigt bra alltså. Som sagt gjorde det ju stor skillnad med lyften. Det förstörde ju som hela körupplevelsen. När man var tvungen att hålla in en annan funktion samtidigt. Motorn hade ju säkert gått att köra. Vi körde ganska länge så här på gamla faktiskt, men ja, nu vill jag ju fräscha till den här oavsett om jag ska göra det för att sälja den eller ha kvar den. Så vill man ju liksom inte att det ska finnas något sånt fel. Så den kommer vi byta. Vi ska bara dubbelchecka med Komatsu så att det inte kan vara något annat som är enkelt att kolla. Men till 95% så kommer vi byta den då. Så jag ska kolla upp pris på en splitter ny och så ska jag jämföra med en begagnad som är genomkollad och godkänd då. Funktionstestad. För den här maskinen har gått 19 000 timmar någonting. Så det är ju samma där liksom. Man måste ju inte kosta på den med de dyraste grejerna. Men självklart ska det fungera. Hyttfjädringen alltså funkar ju. Det är klart man känner skillnad mot en ny. Den här blir ju stötigare. Men alltså ändå imponerad faktiskt. Så nu ställer vi bort den här pärlan bredvid de andra. Ja, men som jag sa, lirar ju bra. Nu längtar jag faktiskt till att Hugo är klart krokarna. Så får vi börja skruva in här inomhus. Det kommer ju bli... nu ska jag inte säga någonting. Så vi ser när det blir bara. Så fort som möjligt. Jag tror att jag är lika sugen som er faktiskt. Så vi kör på det och så ses vi i nästa video.